På den här bilden så ser vi aktern på en båt, en räcktrålare som befinner sig mellan Danmark och Norge. Cirka 50 nautiska mil väster om svenska kusten. Och en ubåt närmar sig. Skepparen står och undrar vad som är på gång. Ska vi bordas av främmande makt? Det är inte utan att det är en lite spänd förväntan hos fiskebåtens besättning. Ubåten närmar sig. Det är en holländare som heter Dolphin. Dess besättning kommer upp på däck, eller vad det nu heter på en ubåt. Vi blir lite mer avspända när de frågar om vi har fisk att sälja. De var bara sugna på färsk fisk och vill göra ett byte. När ubåten saktat in skickar de över en kastlina som skepparen fångar in med en lång båtsag. Under tiden ser vi hur ubåtens besättning intresserat studerar skådespelet och undrar säkert hur detta ska avlöpa. Här har fiskebåtens mannar skickat över en säck med stor fin torsk via en linbana. Allt fungerar perfekt. Det är skickligt sjömanskap på båda besättningarna. Nu håller fiskebåtens kapten in betalningen. Det är spänd förväntan. Man kan undra vad som ligger i säcken. Där låg en liten genever. Ja, det var väl ett trevligt avbrott i vardagen på sjön. Hur smakade då geneven? Ja, ingen vidare faktiskt.